Nu har Köping som stad hamnat under Kungliga Tekniska högskolans lupp. Under onsdagen gästade en grupp om tolv internationella studenter vid institutionen för samhällsutveckling och miljö Köping för att göra en fallstudie av centrum, stans södra delar samt inre hamnen. Studien kommer så småningom att mynna ut i fyra olika förslag på hur det offentliga rummet kan utvecklas i en framtid med just inre hamnen i fokus. Alltså de allmänna ytor där människor vistas.